ordförande, kommunfullmäktige. Att kommunen nu ska ha det totala ansvaret för avfall kan bli en mycket bra lösning. Både hushållsavfall och återvinningsbart och grovsopor. Allt blir ju nu under kommunens ansvar. Och då kan vi väl också se fram emot att både miljön och skötseln kring de återvinningsstationerna blir bättre. Men att man redan nu vill ta beslutet om en fastighetsnära insamling av förpackningar tycker vi ska uppmärksamma. Visst är det bra att ha en kommun som vill vara i framkanten, men det är inte tagit ett riksdagsbeslut på den här utredningen, utan utredningen presenterades av en enmansutredare nu den 11 oktober för Miljödepartementet. Den går ut på remiss och remisstiden slutar 21 december. Sen ska det här som man får fram, och det finns redan en del gruff som är på gång, det kan vi följa. Den ska sammanställas, dessa remisser, till i sommaren. Och då ska man lämna en proposition med lagförslag om ändringar till följd av utredningen till riksdagen i början av sommaren 2013. Och beslutet kommer väl troligtvis nästa höst. Vad det exakt innebär idag, vad som kommer ut av den här utredningen med remissrundan, det vet vi ju inte. Och ändå då ska vi ta ett beslut. För vissa saker kan vi ju ändå inte förutsäga, även om vi kan ana det. Om nu kommunen ska göra stora förändringar, inköp och kanske bygga upp en ny projektplanering för att ta hand om det hushållsnära avfallet, så kan det ju bli en dyr historia innan vi ens vet om vi får ställa det i kraft på det sätt som man har planerat. Jag tycker att man skulle avvakta regeringens beslut på utredningen och remissrundan. Sen det andra som jag tycker jag saknar i detta, det är att ge ett ansvar även till medborgaren i en så här stor fråga. Att utreda vad fastighetsägarna anser och att presentera fler alternativ än endast en fyrfackstunna att ställa på tomten. Många av er har redan nu en stor tvåfackstunna. Och så ska ni få rum med en fyrfack till. Några fungerar för, och har man en mindre tomt så blir det väldigt mycket tunna och väldigt lite tomt. Jag tycker att det är viktigt, precis som Christer Johansson också tog fram, att vi har kvar en del av återvinningsstationerna. Kanske behöver vi tillgång till sophus där man kan göra den här sorteringen av återvinningsbart material i närområdet. Speciellt där vi har tätt mellan bebyggelsen. Sen tycker jag också det är mycket viktigt att vi låter medborgarna säga sitt om en så här stor sak som faktiskt påverkar din livsmiljö. Jag tror att invånarna i vår kommun vill sortera sitt avfall. Där tror jag inte det råder någon tvivel. Men ska vi nu ha en upp till 80% i anslutningsgrad för att systemet fungerar, så tycker jag också att vi ska ge möjlighet till medborgarna att säga vad man tycker och hur man vill välja att göra sin sortering. Tack. Tack. Och på detta anförande har vi då två repliker begärda. Vi börjar med Ann-Marie Nilsson, Centerpartiet. Ja, först ska vi kanske klargöra en sak. Det är ju inte någon förändring som har hanterats i utredningar som handlar om vem som bär ansvaret för avfallet, utan det handlar om insamlingen, ingenting annat. Det är fullt möjligt att göra den här förändringen idag. Det var det också 2006 naturligtvis. Det har inte skett någonting sedan dess. När fullmäktige här beslöt om att vi skulle ha den här inriktningen. Det är många kommuner som redan har gjort det. Vi kommer inte att vara först. Så tyvärr är vi väl kanske inte i framkant på det sättet. Erfarenheterna där man har infört detta för flera år sedan är väldigt positiva. Framförallt ur miljösynpunkt och framförallt att medborgare uppskattar det för att man får en högre service. Jag tyckte det var intressant att få del av utredningen. Jag kan också konstatera att miljöministern i samtliga intervjuer hon har gett i olika sammanhang när hon mottog utredningen har sett mycket positivt just på den delen som handlar om insamlingen. Och det ger med det, Ann-Marie Hedlund. Mm.
Jag tycker väl ändå det är viktigt att man avvaktar ett riksdagsbeslut när vi tänker göra en förändring i kommunen och vi ändå disponerar pengar i en VIP i en sån här grej. Sen hade ju Lunds kommun detta med fyrfack för några år sedan. De höll det ungefär i 2 år och avskaffade för de tyckte det blev ohanterligt och fastighetsägarna var inte så förtjusta i det. Det kanske är det bästa alternativet. Jag har inte sagt att det inte är det bästa. Men jag tycker att man ska ha den respekten mot medborgarna att man gör en större förfrågan och att man kan säga vad man tycker och att man ger ett alternativ när man ställer frågan. Slutreplik, Ann-Marie Nilsson. Ja, jag tolkar det nästan som att du får efterfråga dig en folkomröstning. Jag tror kanske inte det är det bästa sättet när det gäller detta. För mig är det viktigare att klara av att samla in mer material, att föra en god miljöpolitik än att diskutera tunnors utseende och estetik. Det tycker inte jag är lika viktigt som att värna miljön. Slutinmäle, Ann-Marie Hedlund. Vi har väl lite olika åsikter om det, men jag tycker det är viktigt att man ser till medborgarnas möjlighet att säga vad man tycker. Och sen anser jag inte att det är en folkomröstning, utan de fastighetsägare som finns här i kommunen som har en soptunna, man har ju ändå ett avtal med kommunen och där kan man skicka ett brev eller man kan även ha informationer som man går ut med. Så någon folkomröstning har jag inte tänkt att ställa mig bakom, utan bara en enkel förfrågan med alternativ till fastighetsägarna. Tack! Tack, och då går vi på nästa replikskifte. Då är det Britt-Marie Glad, Socialdemokraterna, som har begärt replik. Varsågod, Britt-Marie. Tack, ordförande. Ja, jag tycker att det är väldigt positivt att vi är färdiga att ta det här beslutet här i vår kommun idag. Jag bor i ett av de här områdena som har varit försöksområde i Jönköpings kommun, uppe på egna hem i Huskvarna. Och det här upplever vi nog väldigt positivt. Och jag kan inte säga annat än att jag är jätteglad att så många fler ska få möjlighet att ha det här idag. Man har ju under den här försöksperioden då också varit ute och kollat med de som har ingått i projektet att hur man har upplevt det här. Och de flesta har ju, precis som Ann-Marie säger, tyckt att det här är jättebra. Och det är klart, det ser väl lite konstigt ut att ha 2 stora tunnor kanske stående någonstans, men efterhand så ser man ju att folk bygger ju in dem med små staket och med små tak och grejer, så att det här blir ju liksom inget bekymmer för hur det ser ut på tomten. Och du var ju själv med, Ann-Marie, när vi gjorde studieresan i stadsbyggnadsnämnden när vi var uppe på det nybyggda Fagerslättsområdet vid radhusområdet. Och där stod ju också de här tunnorna, så att man har ju ändå valt att ha det här sättet i områdena som man har prövat. Så att bifall till kommunstyrelsens förslag från S-gruppen. Genmäle, Ann-Marie Hedlund. Jo, men jag kan tycka det är positivt, tycker ditt område att det är positivt, då är det ju det. Men där har vi ändå fortfarande frågan kvar att kunna ge ett alternativ med en sophus eller liknande för de som har svårigheter och inte vill ansluta sig. För jag antar att den här anslutningen är frivillig. Och då kommer ju ändå få en grupp som inte ansluter, så vi kommer kanske inte upp till 80%, utan vi har kanske 30-40% som inte ansluter. Då är det ju bra att ha även en ganska närliggande återvinningsstation dit du förhoppningsvis även kan ta dig med fots eller cykel, för det är ju också positivt.